Busan, Busan, backa, backa. Bra, duktig du. Stick. Bra. Lägg dig ner. Duktig tjej. Buga. Bra. Men duktig du är tjejen. Stick. Skall. Skall. Nej, stick. Skall. Bra. Buga. Bra, vad duktig du är tjejen. Utan backa, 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 backa. Bra. Jag hittar dig nu. Här på dig. Sätt dig. Tack, utan. Tack. Utan, tack. Bra. Duktig. Är du duktig? Andra. Andra. Ja. Det är tacket. Bra, duktig tjej. Skall. Nej. Utan kom. Stick. Skall. Bra, duktig. Den. Ligg. Rulla den. Rulla den. Bra tjej, vad duktig du är. Stick. Ställ ut. Bra. Håll det. Utan, buga. Utan, buga. Bra, duktig du är tjejen. Gör någonting, buga. Bra, vad duktig du är. Bra, stick. Duktig tjej, backa. Backa. Bra. Hit. Nej men hallå, sluta. Hit. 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 Stanna. Duktig tjej. Bra, duktig tjej. Duktig tjej. Hej då.